наш радио.
ますよ。
Men alltså hur vi ska göra på fredag, alltså kommer ni att hämta mig eller ska jag Yeah.
Skenogatan. Nej, så vi kan bara gå och prata så här. Kom igen, vi hör. Nej, så
Och då gick jag liksom... Men jag fattar inte allvar. Nej, men jag... Men vem var det med? För det var tre stycken. Ja. Stanna. Nu är det stanna. Först blir det så här. Vilka hejlar du får inte vara med? Ja, men då,